Börja en liten memory recording här. På den här 100 Blues Blastern som jag köpt. Det enda som jag gjort är att jag har bytt ut elementet. Från det här japanska skräpet. Står Japan. Bara plus minus tåt. Det är något kristallaktigt i den där. Som element. Var riktigt, jag är inte så där eller teknisk vetande, men i alla fall så har jag tagit elementet ur min forna trogne Shure 520DX som har det här klassiska problemet som uppstår ibland om sladden åker ur. Så jag tog ut det elementet från den. För övrigt en jävligt bra mikrofon som ni ser här. Och lött ihop den från kompis som har lött ihop den. Var inte så svårt. Två tåtar plus minus. Och sen så kom jag på att jag har sån här. Det är lite sämre plats i den här. Eftersom det är en stor klämp där för volymknappen. Så att den här är mycket, mycket bredare. En viss skillnad på element. Men jag kom på ett sätt faktiskt, och det var att trycker man in den lite försiktigt så får man faktiskt plats. Kommer sticka ut en bit. Sådär ungefär. Men som tur var så finns det faktiskt plats. Utan att skada, förhoppningsvis inte skada lödningen så mycket. Eller alls. Det är att jag tog en damask från en sån här. Det är till avloppsrör. Det ser ut så här igen. De hade källan. Bra. Bra, bra att ha. Ibland tänkte jag då. Och klippte så här bara. Det är nämligen så att det är exakt 4 cm. Den här. Och tror det eller ej, men den här var exakt 4 cm. Jag har använt en större modell till min fotpedalslåda som jag gjort. Men då tänkte jag som så att ta en helt sonika och lägger den på så här. Åt rätt håll. Med den där flänsen ut. Så är det en liten skåra här. Så man ska försöka få den passa in så det blir lite glapp. Försöka få den precis där. Dra ihop den så gott det går. Sådär, lite schysst. Sen passa in den. Så. Så att det inte förstörs någonting där inne. Förhoppningsvis. Prototyp än så länge. Hoppas att det ska gå. Man vill inte riktigt. Så har vi då locket till grillen. Som jag ska försöka lägga över. Får jag den här fastna eller gå över den här så kommer det sitta väldigt bra. Till och med ett litet klick där. Wow. Och då återstår bara två skruvar. Så. Jag har tagit löst den här gången så att den börjar bli lite. Den är ganska stor mejsel också, det är inte bra. Lätt att dra sönder.
Förhoppningsvis har vi nu en riktigt väl fungerande Hönner Bluesblaster powered by Shure Green Bullet. Mycket bättre. Eftersom den har ju en hane, XLR-hane. Så det är bara att koppla in, köra på. Volymknapp som sitter väldigt bra. Så nu ska jag bara testa ut den där så får vi se hur det går. Ha det.